Det är 3 minuter med nyheterna. God kväll. Vi börjar utrikes. Jugoslaviens president avgår. Borisav Jovic meddelade sitt beslut i ett tv-tal ikväll där han också sa att ett inbördeskrig nu verkar oundvikligt. Han motiverade sin avgång med att presidentrådet avvisat kravet på att införa undantagstillstånd i hela landet. Jovic och militären hade försökt driva igenom undantagstillstånd efter senaste veckans antikommunistiska demonstrationer. Borisav Jovic är själv kommunist och serb och han är ordförande i presidentrådet som styr Jugoslavien. Och till Sverige. Regeringens förslag att slå ihop AP-fonderna med löntagarfonderna kritiseras både från vänster och från höger. Moderaterna betecknar nyheten som ett socialistiskt återfall som kommer att bromsa tillväxten, medan Vänsterpartiet påpekar att fondernas möjlighet till ägande i företagen är för begränsade. Snart höjs telefonavgifterna igen. Dels blir abonnemangsavgifterna dyrare och dels blir lokalsamtalen dyrare. I gengäld lovar Televerket att sänka priset på riks- och utlandssamtal. Ett nytt 2-årigt löneavtal blev klart för 120 000 kommunalt anställda akademiker. Avtalet ligger inom Rehnbergkommissionens ramar. Och över till Norge. Dyni Industrier har ombetts gå in som nya ägare i Viking Deck i Askim. Frågan kommer att avgöras inom de närmaste dagarna, säger Dyno-chefen Aril Ingjärd till 3 minuter. Viking Decks svenska ägare beslutade i veckan att lägga ner Askim-fabriken. Tom Lund slutar som tränare i Lilleströms sportsklubb med omedelbar verkan. Ny tränare blir Ivar Hoff. Och regeringen föreslår en omorganisation av försvaret. Enligt förslaget ska försvarets driftsbudget skäras ner till hälften inom 10 år. Därmed sparas omkring 30 miljoner kronor. Och nu till morgondagens väder. Regnskurar och plus 7 grader i södra Sverige. Snöbyar längst i norr medan övriga Sverige får en behaglig dag med solsken och runt minus 3 grader. Snöbyar varvat med sol i norra Norge. Uppehåll i de centrala delarna medan södra Norge får räkna med regn och upp till 20 mm och plus 8 grader. Vi är tillbaka igen med en sammanfattning av kvällens nyheter 10 minuter i 1. God kväll. Och nu Hitchcock-film från 1953. Jag bekänner.